Alla om Hammarby. Ifk Kalmar. Häng med! Förberedelse för matchen. Idag är vi på Charles Dickens tillsammans med massa Bayern-fans. Sen ska vi kolla på Bayern Kalmar. Vi möter att den äntligen kommer. Det är så länge på just den här dagen. Dags för Karin. Prenumerera, like och kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!